Programmet presenteras av BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020. Äntligen måndag. Tea Party är tillbaka. Det är femte säsongen. Jag heter Johan Sköld och är fortfarande kapten på den här golfskutan. Och nu så här när det är premiär så har vi extra fint sällskap idag. Henrik Norlén, skådespelarna här. Ja. Succén Tsunami på SVT. Huvudrollen är i mycket känslor. Ja. Hur känns det nu att se det? För det var väl ett tag sedan det spelades in? Ja, det känns, jag är stolt och glad. Sista avsnittet går ikväll. Ja. Ja, så att det är upplösningen ikväll på SVT klockan 21 tror jag. Mm. Får vi se vad som händer. Mycket, mycket bra. Allting ligger ju såklart på play. Ja, ja. Man vill se alla. Gud, han har skolboksexempel. Bra. Sen har vi en debutant här i form av Amelias chefredaktör, Maria Sognefors. Ja, tack. Tack kul att ha dig här. Ja, det känns jättekul att vara här. Jag blev så glad när jag förstod att du var sån hängiven golfare. Ja, jag har spelat i 30 år. Jag ringde min pappa i morse och frågade. 30 år, så att, ja, det är länge. Ja, men var spelar du din golf sådär till? Ja, alltså jag ska byta klubb tänkte jag. Jag har varit på Arlanda stad. Spelat jättemånga år på Golfstar. Mm. Men jag är lite sugen på Täby nu. Jag ser ju Täby GK mitt och... Ja, precis. Min hemmaklubb, ja. Ja, exakt. Jag ser ju den när jag är ute och springer på morgnarna. Så känner jag så här... Shit, där, ja. Ja, det ser nice ut på andra sidan vattnet. Ja, och sen Johan Benestam är där nu och fixar lite. Så det kommer att bli liksom... Ja, jag tror det också. Ja. Så Täby GK tror jag lutar åt. Ja. Och så har de bra juniorverksamhet. Just jag har ju det. Två kids, så att det är ju grymt. Du, jag ville komma in på det, för jag har förstått, om man följer Maria på sociala medier så ser man att du är hockeymamma. Ja, väldigt mycket hockeymamma. Och jag är fotbollspappa och tänker varje helg på det här. Hur mycket golf missar du för hockeyn? Ja, men det är för att jag inte har valt fotboll som du har gjort. Ja. För att golfen är ju liksom på sommaren oftast då. Ja, och hockeyn är liksom på vintern. Så att, ja, där är ju... Ja, man får planera. Jag planerade mitt första barn efter golfsäsongen. Så man får planera aktiviteten också. Ja, det är helt rätt. Vi kan prata mer om det sen. Och på tal om viktigt, riktigt fint sällskap i premiären så är det så här. Vi har haft tre världsettor i golf i Sverige någonsin. Det är Annika Sörenstam förstås. Det är handigolfaren Johan Kammerstad, ska vi inte glömma. Och sen är det hon som sitter här som var etta på amatörvärldsrankingen förra året. Frida Kinhult, välkommen hit! Tusen tack! Jag är så glad att ha det här. Ja, men superkul. Ja. Sitta och prata golf med trevligt folk, det är inte dumt. Det är inte dumt alls. Du, jag måste bara fråga, efter Junior Invitational tror jag den heter på Sage Valley var ju brorsan Marcus tvåa på världsrankingen. Stämmer. Finns det något i familjen Kinhult sådär till jul och sånt att de som är världsettor slipper att ta disken eller har några sådana? Det kommer serverat frukost på sängen. Nej, men han har fått höra väldigt mycket om det. Det är ett bra grej att pika med liksom. Ja. Slänga in. Vi är ju tävlingsmänniskor så det bara skriker om det. Det bästa med det hela var väl att han var tvåa som bäst. Han har fått höra det. Helt rätt. Men nu så räknar han ju dagarna och bryter kammar och sånt fram till första proffsegern eftersom det han gjort. Så det är ju... När är debuten nu då på Symetra? 6-8 mars är första tävlingen. Oh, det är snart. Ja. Så jag åker över imorgon bitti 6:30 från Arlanda. Wow. Och laddar för säsongen helt enkelt. Så det blir kul. Sen flyttar det på med 2-3 tävlingar varje månad. Och en 5 veckors stretch som längst. Så att, det blir spännande. Det är verkligen roligt att få göra det. Ja, men helhjärtat. Ja. Det blir kul. Du, vad lärde du dig? För det var ju Symetra-statusen, ska vi säga också för att förtydliga för att hitta dig under turen till LPGA-turen. Frida kvalade till LPGA-turen. Du var ju nära väldigt länge. Vad lärde du dig av kvalet? Ja, jag gick in i steg 2 då på grund av rankingen i ett trestegskval. Och hade väl en inställning att får jag en okej Symetra-status från steg 2, då hoppar jag college och så kör jag vidare därifrån. Och sen helt plötsligt så var man i Q-series då, sista, och helt plötsligt spelar man om LPGA-kort när man egentligen har varit inställd så här. Blir det Symetra så kör jag. Och helt plötsligt spelar man om LPGA, då blir det ganska mycket mentalt så här. Jag tror inte jag riktigt hann swappa runt där att liksom ta nästa mål. Nej. Jag var så inne i Symetra liksom som sämst, då kör jag. Nästa gång lite mer att man bara öser liksom från start till mål. För det var... Det var lite mentalt svårt för mig att få om den, tagga till helt enkelt. För jag var så himla inne på, man har liksom sett den här lägsta nivån för att hoppa av college och bli proffs då. Ja. Så den har ju varit motiverande. Och helt plötsligt så hade man nya chanser och jag har väl inte riktigt ställa om till det. Det var ju bara 1-2 dagar emellan tills man bara var
på nästa steg. Du, det här med att ställa om mentalt, hål 15 varv 7 där, är det något vi ska prata om? Eller ska vi bara hoppa över det? Jag följde ju detta med, genom att refresha väldigt mycket. Ja, jag vet. Det var väl några hemma som hade hoppats på att livescoringen var fel, men nej, men det hände ju. En 10 i liksom, eller 11 eller vad det var. Ja. Det är kostsamt, det är ett sånt kval, men samtidigt, jag slog ju alla slagen. Jag gick och hämtade de första två outbollarna en meter från varann. Ja, ah, okej. Okay. Så det var två drivar rakt ut, så chippade jag ut en spon efter det. Och sen ett intillträd och bara det liksom rinner iväg. Men samtidigt så kände jag så här, jag gick ändå ut taggad sista dagen. För man, skjuter man en minus 8 liksom, så kan det ju finnas chansen då. Mm, ja. Så jag var inte helt över, men det var kostsamt. Ja. Två kostsamma drivar, men det lär man sig. Det finns en mening med det, tror jag också. Att börja på symmetra liksom, och lära sig och resa och tävla. Och det är ett ganska stort steg i livet. Det du säger nu, resa, symmetra. Det är ju mycket så här, symmetra. Ja. Det har vi hört från gäster vi har haft här, Linnea Johansson och andra. Har du körkort? Jag har körkort. Jag har ett svenskt och ett amerikanskt. Oj, bra! Det ska få användas, absolut. Och bilen ska få rulla några mil. Ja. Jag har haft bil på college i alla fall. Kört några gånger, men inte i närheten av vad det kommer rulla nu det här året. Ja, just det. Har du snackat med de andra svenskorna någonting? Är det några som kommer köra där? Ja, eller? Vi kommer väl dela lite. Jag och Elin Arvid som bland annat kommer ha några tävlingar där man har en massa åker mellan. Man kanske hyr en bil om det är långt första liksom, och så kör man mellan tävlingarna där och under veckorna och sådär. Då kan man dela boende och spara lite kostnader också. Så det är smidigt. Finns det någon som är mer street smart än Elin Arvidsson? Det tror jag inte. Nej, hon har ju kört. Ja. Hon kan det här med bilar i USA. Hon är rutinerad på och har gjort det liksom. Det är bra, kan man backa upp mot honom också och lita på henne. Perfekt. Ja, det är fantastiskt. Nu sitter ju ni här och bara tänker, hur svingar Frida, eller hur? Det är det enda ni tänker på. Ni där hemma tänker det också. Jag tycker bara vi ska bara kolla några sköna svingar från Frida här. Det är underbart. Min känsla är så här, vad kan gå fel med den svingen? Vad jobbar du på just nu? Det här är relativt färska bilder ändå, väl? Mm. Ja, det var från i Thanksgiving-lägret där vi hade i, vad blir det, november, december-svängen. Så det har ju inte hänt jättemycket sedan dess. Nej. Det är små detaljer. Jag är ju en perfektionist med allt jag gör. Så ibland kan det gå till överdrift. Jag har en gång satt jag track med förbud på mig själv för att jag blev så här. Det är, liksom, är det 0,5 fel så är det inte hållbart, utan då blir det så här, då satt jag en trackman-förbud. Och älskar du det. Ja, det är bra. Godisförbud, trackman-förbud. Ja. Nej, men då satt jag en månad så fick jag inte liksom kolla på nummer, utan då bara jobbar jag med en känsla liksom, och pappa då, och litar på hans kommentarer och swingfilmer och allt man gör. Mm. Men det är ju en enplansving, ganska enkelt upp och ner på samma sätt, och har jobbat lite med att hitta rätt tryck och ja, grounding kallar vi då, att man hittar tryck i marken och för att få ut. Och sen kunna slå båda skruvarna. Jag spelar drå på banan och så. Men att man liksom är ganska neutral så att man verkligen kan. Vissa pinnar går det inte att slå en drå till, så att då måste man kunna ha båda slagen. Mm. Så att försöker vara hyfsat neutral i alla fall. Ja. Hur känner du, det är ballstrackingmässigt så, när du var på kvalet och får jämföra dig med andra spelare? För det var ju alltid från amatörer som college-spelare som du var där till sådana som har varit uppe ett tag, haft kort och tappat och in igen och alla möjliga. Jag spelar ju med den som slog både, han var tvåa på LPGA i längd och den som ledde symmetra i längd. Så jag spelade några varv med de som slår riktigt långt. Ja. Och då kände man ju så här, vilken tid ska man i där framme? Då låg man bakom, men samtidigt så är det ju, alltså, det är väldigt blandat. Vissa slår högt, vissa slår lågt. Och spelmässigt så är det ju, de flesta spelar väl drå där ute är det. Men det var kul att se lite blandat också. Sen hade jag ju min, kanske, det var långt ifrån min bästa vecka förra året, under steg tre då. Men det är ju lite mentalt och sånt också som påverkar såklart. Men hur långt slår de tjejerna som, när de ligger långt fram? Alltså som tjej vill man alltid slå långt. Ja, men hur långt? Men jag kanske var, vad kan jag ha varit, 20-30 meter bakom från 10. Mm. Och ser man väl en och en halv järnklubba eller någonting bakom. Och sen är jag är, om man jämför mina järnslag med träklubbor så är jag hyfsat, jag är lite längre med träklubborna och gillar att slå en klubba mer på järnen, så jag är kort med järnen liksom. Mm. Att jag hellre har en lite kortare sving och känns som att jag får kontroll på det då, helt enkelt. Mm. Så det. Var går första tävlingen någonstans? Precis söder om Orlando.
Okay. Är det 6-8 där, så att... Florida känns hemma. Ja, men precis. Ja. Ja, jag tänkte det med Florida State. Hur hemma är det? Är det bra att vara i Florida för dig, tror du? Jag tror det. Och just att jag är... Tallahassee ligger i nordvästra Florida. Ja, så att jag kan både köra... Jag kan köra själv till Orlando. Alltså det tar 5 timmar ner dit, kanske 4,5. Ja. Och sen då kan jag köra till South Carolina och Georgia och de tävlingarna också. Ja. Så det är inte det här. Jag är inte nere i Miami, värmen och fukten och bara kan köra där nere, utan jag har liksom... Och gräs du är van att spela på också. Ja, precis. Och vi har haft Bermuda på college. Så man har ju, det man inte har gjort innan har jag försökt lära mig så gott som möjligt nu. Mm. Och jag kommer bo kvar i stan och träna på samma bana och med laget och sådär. Så det kommer nog kännas som jag är på college, fast slipper plugget. Bästa av två världar. Ja, verkligen. Ja, men inget plugg och så ändå kunna vara med i laget och liksom. Ja. Och tävla. Då kommer avundsjuka på det. Ja, jag kommer nog inte vara avundsjuk på deras pluggtimmar. Nej. Det ska bli kul. Och just skönt är att man har en trygghet. Jag har min lägenhet som jag är kvar i med Beatrice Wallin, vi delar boende. Mm. Så just det där att man kommer hem till en bas som man är van med. Ja. Så det är skönt. Vi måste haka på dig lite, Maria, men för det här med längden, du är 20-30 meter, du känns inte som att du är inte kort då, tror jag, eller? Om det är den som är ledare på touren. Jag är väl runt snitt, tror jag. Ja. Inte längst, inte kort. Hur långt slår du en standard järnsju? 130, vad brukar jag räkna? 135 carry ungefär. Du vet på decimalen, eller hur? Då ligger inte jag så himla långt efter. Det känns Nej, men bra. Ja. Bra. Jag har ingen aning, för jag har track med förbud. Annars hade du vetat. Då har jag mobilförbud. Bea nämnde du. Och väldigt nära vän till dig såklart. Och ni var i landslaget samtidigt. Och ni spelade in en grej som heter Vem i bilen. Ja, jag har faktiskt snott nu, förlåt. Men tre gånger när alla i landslaget 2018 är överens om att Frida är svaret. De frågorna var de här tre. Vi kollar på det. Vem treputtar mest? Det är så jag vet inte om jag ser mig själv. Det är jag ska lova. Genom mig. Tack. Vem sjunger sämst? Nej, jag kan inte ta mig själv. Okej. Vem i bilen lirar först Solem Cup? Okej. Ja, där var de generösa. Ja. Men hur är det med puttningen? Ja, men vi jobbar på det. Jag har varit i Spanien, vi har ställt vinterhus i Spanien. Så att jag har varit där nu sedan 9 år fram tills för en vecka sedan. Och jobbat väldigt hårt med puttningen och bytt lite material. Kanske det är ändå jag som slår bollen fortfarande. Mm. Men just för att få ett annat liksom, mentalt bara byta. Liksom. Mm. Ja. Så ny putter och jobbat, börja med tekniken och checka av det. Och sen mycket målfokusövningar. Så att det känns som det tar sig. Ja. Mm. Så jag hoppas väl att de kan byta lapp där. Om vi gör om det. Så snabbt. Nej, jag tar på mig. Det har absolut varit mina största dippar. Liksom. När det... Oftast en ballstriker som håller bollen i spel. Mm. Förutom då på kvalet när jag gjorde 10. Ja, just det. Men ja, det händer inte så mycket. Det ligger runt 10-11 fairways och 12-13-14 greener. Mm. Och då beror det ju. Är det en bra putta så är det ett bra varv. Så blir det bra. Mm. Och där är ju stabiliteten. Du har ju skolrekord eller från Florida State på lägst snittskor. Så du passade på att checka av några rekord innan du slutade i college. Ja, men absolut. Det är motiverande. Det är det. Hur mycket uppehåll blir det? Försöker du köra allt på semester eller har du liksom lagt en plan att du har några veckor som du är ledig och sådär? Ja, det blir 100% på semester. Jag tror att jag har 20 eller 21 tävlingar av 22 eller 23. Ja. Lite beroende hur det blir med en kvarstående som kan bli av eller inte. Ja. Så det är ju 2-3 gånger i månaden. Det är en ganska kort säsong med början mars till början oktober. Ja. Så den är liksom kort och konsist och man får spela mycket helt enkelt. Samtidigt så blir det är 3 dagars tävlingar. Så att just det där, det är inte hela världen. Herregud. Sen är det, man får bära bergen själv ibland och du vet här. Ja. Det är inte, ja men det är inte det här, kanske, det är ju allvarligt såklart, men just att man får det här, ja men en skön nivå att gå ut på som tidigare amatör då, innan man tar det där stora klivet in i finrummet. Låter vettigt. Men bära bergen själv, han åker ju över gratis. Han vill ju inget heller. Nej, bara säg till. Jag kan åka över. Var du på Skafta förra året? Va? Var du på Skafta förra året? Nej, jag var inte det. Nej, det var någon annan grej. Men du pratade ju om att... Ja, men jag var sugen på att prova att gå kärlek. Jag får se där. Kommer ut på LPGA. Ja, då blir det andra bilder. Det är bra. Vad härligt. Vi ska också, innan vi
vi kommer prata mycket mer med dig, Frida, men jag bara, när jag sa att du skulle komma hit så vad vill ni fråga oss om lite grann så där. Och då fick jag två frågor. Då fick jag från en tjej som heter Agnes i Fiskebäckskil som skrev så här: vem lyfter mest på gymmet av syskonen Kinnhult, blink tungan ute smiley? Ja. Vad svarar du på det? Nej, men ja, det kan vara känsligt som lilla syster att svara på, kanske. Jag vet inte. Nej, men han tränar allt på, men han har ju varit lite ryggproblem till och från. Mm. Så att han får väl passa sig med vikterna kanske, till sitt försvar. Mm. Okay. Nu är du väldigt snäll. Nu är du väldigt snäll. Men du, vem tycker bäst om fysträning har varit för dig? Om vi nu ska bunta ihop det som Agnes gjorde. Jag tror kanske jag är mer att jag gillar med vikter och sånt där. Medan Marcus är väldigt idrotts, du vet, padeltennis och tennis. Jag tycker det är svinkul också. Men jag tror att han uppskattar nog lite racketsporter mer än vad jag gör kanske. Ja. Medan jag då hellre kan gå med en skivstång och några vikter. Mm. Okay. Jag tycker det är skönt. Man rensar kroppen och sådär. Det är riktigt roligt med fysträning. Ja. Sen en andra fråga, en kille som heter Kent från Skaftö. Som skriver, skopar hon mycket eller varför spinner hon driven så mycket? Känns som en väldigt initierad fråga. Bara folk från Bohuslän. Ja, nej. Jag får hälsa Kent att... Ja, nej. Han är ju custom fitter på det stora golfvaruhuset. Ja. Jag hade lite problem med spinnen i driven ett tag. Men nytt skaft gjorde att det blev det bättre. Det. Ja, precis. Det jag fick 10 gram upp i skaftet så löste det många problem. Mm. Ja. Så det... Ja, små marginaler. Om man kollar på sina grejer. Ja, det är roligt. Vi ska faktiskt snacka lite annan golf nu. Det var ju så att 9 av 10 i världstoppen tävlade på Riviera på Genesis Invitational, som den heter numera. Och vann gjorde Adam Scott. Och här får han då priset av världen Tiger Woods. Och då... Ja, en tävling som han har älskat, Adam Scott, väldigt mycket. Och häftig barn och allt det där. Jag vet inte, tittade ni någon av er? Hur kändes det att kolla på den här? Tittade, mycket rolig tävling. Ja. Världstoppen var där. Fin bana, fint väder. Alltså, vad tycker ni om det här med... Nu vann han ju på 11 under, men det är ändå för att vara pegga och tung ganska... Vad tycker ni om att se när de hamnar i de här situationerna, Henrik, om sådana här banor? Ja, jag älskar det. Jag tycker det. Och det också känns som en klassisk bana. Så där. Det är inte konstruerat, utan små griner, måste skruva bollen åt båda håll. Det är tufft. Alltså. Och så är det roligt när de får kämpa, när de både Rory och Adam Scott gjorde en trippel och en dubbel där. Och... Ja. Det är härligt. Ja. Fyrputtar. Men man känner igen sig i det. Ja. De är mänskliga. Jo, men det är så här risk and reward-grejen just där på femte hålet. Finnen står till vänster. Går du för den? Bra. Men missar du då så är ju dubben trippen där. Mm. Och tian är skön. Också. Ja. Du drävar upp där. Jag gillar sådana hål. Så roligt det är hålet verkligen. Mm. Vilken swing också. Adam Scott. Ja, det är vackert. Fantastiskt. Kul att se. Mm. Ja. Mm. Vem är favoritsvingen då av de här? Alltså, det var ju Scott och Rory, två av mina favoritsvingar, och coachar i ledarbollen. Men vilken är favoritsvingen av Scott och Rory? Vad det skulle du fråga? Jag gillar nog Rory faktiskt. Jag höll lite på honom igår. Jag var lite ledsen när han kablade bort sig. Det har varit kul man var med mot slutet. Ja. Rory ser elegant, men Adam Scott ser... Enkelt. Ja. Ja, två olika estetiska. Ja. Scotts plan och så är väldigt är fräscht. Ja. Det är ett fräscht plan, ja. Det är som Frida Kinnhults plan. Det är fräscht. Rory har ett väldigt bra jobb. Med, alltså man ser ju hur han hämtar kraft och höftrotation. Liksom. Ja. En kombo kanske. Ja, men precis. Men sen så också den balansen Rory har i slutet av svingen. Den är man ju kär i. Finishen är ju... Ja, han bara står där. Glider över lite på vänster hälen. Ja. Hänger han där. Ja. Det är inte dumt att se. Nej. Nej, det är snyggt. Det var ett tag igår, det var lite läskigt när det började bli så här Scott Brown, Joel Damon och sånt där som var uppe i toppen. Är jag dum som vill ha att världs... Som du höll på Rory. Att man vill att världsstjärnorna ska vinna. Eller... Ja, nu såg jag bara sista 5 hålen för jag spelar teater, men jag tycker jag, när jag kom in där så gillade jag Damon lite grann. Jag ville att han skulle Joel. Det var kul. Ja. Jag är en Rory-favorit. Ja. Jag tycker det är kul. Han visar bra jobb och
man ser i sociala medier hur mycket han tränar och du vet. Mm. Jag tror att han sprider bra budskap vidare. Ja. Samtidigt väldigt lugn och god i intervjuer och sådär. Vad skulle du säga som har vunnit en och annan tävling på andra nivåer, men det här med att det blir mycket snack nu att han går ut i ledarboll och inte fixar det under förra året, men så vann han ju ändå 4 tävlingar och sen så då gårdagen. Ligger någonting i det där snacket eller vad säger de det att han faller ifrån som han gör här? Jag vet inte, jag tror att han är så pass rutinerad och man lär sig att hantera liksom. Jag tror att den värsta pressen är kanske den man sätter på sig själv. Att du vet, man sover lite dåligt dagen innan eller sådär. Men det får man ju lära sig. Ja. Det är, jag gillar ju att vara nervös för att är jag inte nervös så vet jag nästan att det är något som är fel. Att då är det något som saknas liksom. Så att men det är väl kanske bra att få lite mer påslag ibland. Ja. Och lite press. Det är bra, tror jag. Ja, nej, men sen, det visar kanske också att det är svårt med golf. Ja, alltså att han, det var Tiger som kunde stänga tävlingar gång efter annan på det här sättet. Det är en sjuk press de har. Ja. Själv är man ju liksom nere i källan under en match. Ja. En seriematch. Eller, man tar om en korv. Liksom, här är hela världens blickar på en. Det är ju, man förstår ju lite att det är lätt att göra en sjua i. Det är inte så konstigt. Nej, det händer. Händer oss alla. Ja, exakt. Vad är ni oroliga för Tiger då? Sist av de som klarar katten. Jag tror han kommer tillbaka. Ja, herregud. Men han var ju värd för den här tävlingen. Det är ju sådär. Jag tror att det är lite... Första gången också. Ja, jag tror det var mycket. Jag tänkte på den här bilden med Scott och Tiger. Han måste öva lite på den här. Som Arnold Palmer var ju alltid så här. Det ser mycket kärvänligare ut som värd med vinnare. Ja, just det. Lite stelt här. Lite avstånd mellan. Jag tycker ändå så. Han gick ut. Man såg honom på 10. Han var en 5 över när han gick ut sista runden eller någonting. Han är ju rätt stel, hela hand. Han ska ju bara gå ut och liksom avsluta det här. Ja. Han är ju värd, han borde stå där och vara lite bjussig och glad. Så där glad var han ju inte någon gång under den här runden. Nej, för det var något i sociala medier, att det var något med knät. Jag såg inte det riktigt, att han... Eller du säkert. Rycker på axlarna. Säkert. Ja. Men det är alltid, han har väl ont någonstans jämt. Ja, han har opererat knäna också. Några gånger. Ja. Men häftigt, för det här är en av mina absoluta favorittävlingar. Det är coolt att Tiger är värd för den, tycker jag. Det är OS-banan också. Just, vilket OS nu är igen? 28. När Frida Kinnult spelar OS. Så den du bara in mot den? Bara räka lite för OS. Mm. Hon visste inte ens att det var ett mål, men det blev det nu. Nej, det blev exakt. Kedde du då också? Ja, kedde upp Riviera. Och det betyder alltid tur att vara med i Tea Party, så att det är bara... Mm. Underbart. Jag kan sköta din press då. OS. Hela teamet. Har du över min coach då, så har vi hela teamet här. Men en annan grej, vad tror ni om Scott på Masters nu då? Ja, farlig. Såklart. Absolut. Det var de där gamla. Herregud. Jag funderar på att plocka fram mina gamla bröstputters. Jag började fundera igår. Har du haft en sån? Ja, jag spelade med över 20 år. Ja, okej. Okay. Och nu tänker jag, nu börjar det bli okej igen kanske. Mm. Jag vet inte. Jag... Min brorsa har en sån där, jag tycker det ser fånigt ut. Men det ser okej ut när Scott kör den, men inte... Nej, jag tycker liksom hela hans Adonis-uppenbarelse och sen så kommer den här putten fram, då tycker jag... Nej. Jag håller med, men för mig skulle det vara själva den där frestelsen att trycka den någon millimeter till in. Lite närmare, jag vet inte om jag skulle klara den frestelsen. Och skulle alldeles hacka Norlén när han tänker sig på klubbtävlingar. Men då tänker jag på Adam Scott, om han står där och har en putt för vinst som är sån liksom, och så är det flera miljoner liksom. Och så vet han att jag puttar lite bättre om det är en millimeter lägre in. Alltså bara tanken att om man gör det skulle störa mig. Men ni vet att en på seniorturen, de skriver inte under hans skåkort för att de säger, men han ankrar ju. Han gör det. Scott McCarron tror han heter. Ja. Han skiter i det liksom. Ja, och Tor, de skyddar ju spelarna så mycket så att de bara, ankrar du? Ja, det är det jag undrar. Alltså. Ja, man blir irriterad. Ja, roligt. Tiger, det var Rory, det var Scott. Kan bli bra. Australien, Augusta. Det händer någonting där. Jag tänkte så här, vi hade ju en klassiker och Tea Party och då ingen av er var med då, för det var så länge sedan. Det var 2016, som hette Simulatorkampen. Just det. Och det var en koreansk simulator, man puttade här på studiegolvet och så fortsatte putten på skärmen. Kretskortet i den simulatorn är paj. Det koreanska företaget gått konkurs. Så det blir inget mer Simulatorkampen, men jag tycker att det var väldigt roligt. Så att jag har förberett lite här nu någonting som heter puttrouletten. Så nu ska vi köra en sån här tävling mellan panelisterna igen. Och stressade människan Maria Sognefors kom mitt mellan två möten och var med i simulatorkampen, puttrouletten som första tävlan.
Orkar du kolla på det? Alltså jag vet inte, för att det här känns lite jobbigt med tanke på att... Du kommer ju vara ledningen. När jag satt i bilen hem sen så kände jag bara så här, jag fattar inte ens vad det där gick ut på. Sen fattade jag. Ja. Men du kommer ju vara ledningen. Ja, det är schysst att det är därför jag blev hitkallad idag. För att det inte ska bli så jobbigt sen. Nej, vi bokade det här datumet innan vi bokade att du kommer att putta det. Så. Ja. Men superkul. Vi kollar på första tävlan i puttrouletten här. Dags för puttrouletten, ett nytt inslag här i Tea Party. Det går till så här. Våra panelister slår 10 puttar var. Här har vi hur hålet är konstruerat. Normalt sett vill man komma i här och få spik. Men det är inte bra i puttrouletten. Här vill du komma åt 7:an. Så det gäller att smyga upp putten här så bra du kan och ner på 7 poängen. Men rulla putten tillbaka, då är det 0 i kolumnen. Där max alltså 70 på de här 10 puttarna och det minsta är 0. Hoppas jag ingen får. Det här är så roligt med Maria Sognefors som är debutant i Tea Party och rakt in i hetluften i puttrouletten. Mm. Hur känns det? Det känns inget bra faktiskt. Jag hatar puttar. Det här är liksom mitt stora spöke på golfbanan. Ja, du har lite sånt förhållande till puttningen. Ja, det är som ett dåligt destruktivt förhållande brukar jag säga. Du vet. Men det är en taskig relation. Okej. Okay. Ja, det här är min taskiga relation. Jag fick inte ens välja min egen klubba så jag vet inte. Nej, alla kör den här 8802 eller vad det är för modell. Så. Mycket bra, men lycka till. Har du någon taktik? Ja, nej men jag går väl liksom på... Jag ska inte gå på hål den här gången, utan jag ska liksom gå på högsta. Jag tänkte det kanske är en fördel för dig då? Kan jag blunda och slå? Får man göra det? Det kan du också göra. Lycka till, du har 10 puttar. Oj, oj, oj. 2. Du har att skönja en taktik 1, den kommer. Ja, du känner på hastigheten lite. Ja, jag ska slå en draw nu när jag skojar. Jajaj! 4. Det är den närmsta 7 jag har varit på länge. Snälla. Mina kompisar frågade mig om jag skulle komma hit med mitt mongogrepp, sa de. Så jag var så du crossade, det var jättebra. Nej, jag vet inte. Nej. Hur puttar de då? Ja, jag vet inte. Fråga Webb som var. Nej. Är nervös. Nej. Ja, men det var modigt spelat. Eller hur? Ja, det är bra. Bra jobbat Maria. Ja, men tack. Jag tycker du har satt ett resultat på tavlan. Ja, men det är bra. Ja, vi går tillbaka till studion och kollar hur långt det räcker. Bra, det här, det skäms nästan lite nu Maria. Det var så när vi hade simulatkampen så fick Wille Schaumann göra om. Det får nästan du göra också. Ja, för du förklarar som en 5-åring. Jag förklarar som det där med totalen, det berättar aldrig för mig. Jag tänkte att det var ett slag som räknades. Men jag tänker så här, det blir inte så roligt om 20 pers ska tävla om och få... Och här i leaderboarden, alla har 7 eller 6 eller 5. Nej, det var så. Men du har ju bra hastighet. Är du så dålig puttar egentligen? Nej, men alltså jag köpte den tyngsta putten jag kunde hitta liksom, på marknaden. Och sen, nej, men nu tycker jag att det ändå är okej. Okay. Alltså, jag tycker ändå min puttning är helt okej. Okay. Ja. Jag har haft en rejäl ångest. Du vet. Jag köpte en ny putter typ 2 timmar innan jag skulle gå ut på KM en gång. Och jäklar. Alltså, bara för att säga, jag måste titta på något nytt, hitta någon annan inspiration. Mm. Liksom. Mm. Så illa har det varit. Så jag har ju liksom haft det här greppet till och med, så illa har det varit. Ja, den var en kastare som Langer körde. Ja, den liksom. Men nu känns det ändå okej. Men crosshand är det väl ingen... Mongo, vem var det för kompisar? Men jag liksom, de har ju sett mig på banan med det här. Och det har varit liksom, det har varit en ganska... Liksom, jag har kunnat lägga liksom, jag har haft många grinträffar, legat där. Och sen har jag kommit upp och liksom blivit så här helt blank. Jag har också förstört ganska många runder med att någon har sagt så här, men du... Du, som man liksom ska gå in och korrigera mig i puttningen, då blir jag så otroligt irriterad. Ja, det förstår jag. Det här irriterar mig också lite. Men... Vad har du för grepp, Frida? Jag har ju nästan båda händerna tillsammans. Varken med tummarna något... ganska bredvid varandra? Ja, ja, liksom. Väl tre vänsterfingrar och 2 höger, så höger är någon ett finger längre ner. Ja. Mm. Men jag gillar ju crosshand. Ja, det är fint. Det känns skönt, ja, men det blir inte... Ja. Bättre längdkänsla när jag sätter ihop dem. Ja. Kan kroka armbågarna lite in och det blir jämnt och rått.
Henrik, du har ju också tävlat i det här. Det blir en annan vecka. Vi visar ditt inslag. Men det finns lite olika fusk då, av de här som spelar för publiken. Kanske man inte ska... Men vi kommer till det en annan gång. Nej, men det här kommer bli en spektakulär säsong, kära tittare, kan jag säga. Och jag kräver att få komma tillbaka. Maria kommer komma tillbaka. Vi sätter första resultatet 18 poäng. Oh my God. En applåd. Stark. Och det är... en klar ledning. Titta här. Titta här vilken fin jag har gjort med glitter och allting. Ja, den är jättefin. Ja. Grym. Det ja, måste ju vara något pris till den som kommer sist. Kan du inte lova med det? Ja, men om du puttar om kanske du inte kommer sist. Och du kan inte komma sist nu heller. Ja. Herregud, David Fjäll ska ju putta också. Ja, så. Men han såg rätt stark ut tycker jag ändå. Nej. Han svingar ju in i klubban som låg där bredvid. Så han spår väl lite. Så. Utifrån och in, menar du? Ja, precis. Blir du sugen? Ja, men lite. Ja. Jag kliar lite fint. Det är roligt, det ligger ju här borta. Så. Bara dit och träna lite. Ja. Det är bra. Men vi ska fortsätta med det här. Hur känns det att säga det här då, Henrik? När vi töntar som satt på bänken, de kände... Ja, jag vet, det kändes. Mats och du och jag satt, ja, satt och tittade och fuskade lite. Så då ska man nu löpa lite plan hur man... Ja, en inspelsrunda. Det är faktiskt kul fakta om Mats Hallberg på Simor Golf började som barngolfare. Just det. Faktiskt. Aha. Innan. Det har ju inte någon av oss gjort. Det är fusk. Eller hur? Lite fusk är det. Vi ska gå till ett kära favoritinslag till kära tittare, och det är ju fridropp eller plikt, som faktiskt har fått en liten vignett. Kolla här. Var hemma och vabbade en gång, så fick jag göra någonting roligt med dottern. Så då blev det där fridropp eller plikt, där panelen alltså ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och vi börjar med Phil Mickelsons stampade wedgar. Är vi lite trötta på Phils sociala medier-lag? Sociala medier, jag ska säga. Eller tycker vi att han är rätt härlig hela tiden? Här är hur han har stampat sina wedgar. Hit bombs and attack the pin. Och calves like Adonis. Hans vader. Alltså, vad säger vi om det här nu? Vem börjar? Ja. Han har hittat sin grej kanske. Ja, är det fridropp eller plikt? Alltså, jag tycker ändå... grejen i sig kan nog vara en fridropp. Ja. Men nu är det Phils wedgar vi ska döma. Ja. Nej, jag säger fridropp. Fridropp, okej. Okay. Ja. Snäll mot Phil. Vad säger Henrik? Ja, fridropp. Men jag var besviken att han inte slog bombs förra veckan på Pebble. Han var jättefeg. Ja. Jag går ut och säger hit bombs. Och så gjorde han inte det på slutet. Nej. Jag såg inte mycket av den tävlingen. Jag tycker den är så seg, den här tävlingen. Men det är väl mycket järn på Pebble på sista nio, så det kanske var det. Men när han vann året innan, då slog han ju jättemycket bombs. Ja. Okay. Och nu helt plötsligt så bestämde han sig för att inte göra det. Han låg ju långt bakom. Ja. Det var lite konstigt. Men nej, men vadå? Det är hans grej. Bombs och calves, det är det han kör på. Okej. Okay. Ja, det blir fridropp. Men jag älskar ju Phil liksom. Jag tycker hela han är fridropp, så att jag det går inte att säga någonting. Nej. Shit, vilka Phil fans det var. Jag tänkte att nu har han tippat lite här. Jag är nu med. Lägger in. Nej. Okej. Okay. Det hade han tydligen. Nej, men jag är med dig. Ja, det kanske blir att det kommer ut lite ofta ibland, du vet. Ja, men precis. Det här med vardorna är lite igen. Det är rätt många som har såna vardor på touren. Men det kanske ligger lite Göteborgshumor i det, jag vet inte. Den går ändå hem fortfarande. Vi har ett måste i fridropp eller plikt den här veckan, och det är ju Jon Rahms överdel som figurerade här i veckan. Vad säger du, Maria sa lite tyst, åh gud, så du får börja. Ja, alltså vad menar du med överdel? Jag tyckte med hans tröja var det igår. Ja, tröjan igår som var helt jättegrön. Jaha, det var inte färgen, det var mer... Ja, nej, men jag vet inte. Han är ju en liten plikt för mig, hela han faktiskt. Men jag pliktade honom då. Tröjan åker med i fallet också. Ja, tröjan åker med i fallet. Men jag tyckte den där lysgröna som han hade på sig här. Ja, det har du rätt. Ja, den var nästan värre. Tagit från den. Ja. Henrik. Plikt. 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 Ja, men antingen måste du ha krag. Du måste ju ha någonting... Jobba på brännan liksom. Ja, men man får inte ha... Alltså, förut var man tvungen... Tiger kom ju undan, men han hade ju... någon. Ja, undan om det är en knäppning där. Det syns ju knappt. Är det det? Ser ut som en t-shirt. Det kanske är en klipp. Väldigt liten.
Men det blir, ja, han kör en babba och har knäppt längst upp där. Men det är ju bra som du säger, Frida, med brännan. För att man märker, han har haft andra tröjor innan, så det liksom är lite... Ja, men kan inte. Ja. Men vad säger du då, henne? Så har du plikt? Inte eller? Plikt. Plikt, Frida. Jag har plikten nog på tävling faktiskt. Men träning skulle jag kunna liksom... Ja, ja, det är bra. Annan ja, annan sak. Bra. Några tröjor som utan krage, men... Mm. Nej, tävling kanske det ska vara mer på riktigt. Ja. Vi ska gå till den här extremt sexiga bilden nästa, som är på RNA's USGA's distance report. Så här ser den ut. Det är den finaste bilden man kan tänka. Nej, men de har gjort en väldigt omfattande studie över vad som har hänt med utvecklingen av vårt kära spel. Och kommit fram till att egentligen till två saker som kan hända, och det är att de kanske ska in med lite nya specifikationer och regleringar kring utrustningen och bollarna. Mm. Och en annan som är ganska intressant, som jag nu tänkte väva in i en fråga här, är att det kommer att kunna finnas lokala regler. Då kan man ju göra så att amatörerna spelar ett spel, och sen så på Augusta så kanske man har Augusta-bollen. Mm. Ungefär som man i tennisen har Wimbledon-bollen. Så min fråga till er är, kopplat till det här då, kommer till Augusta National, de gör precis som de vill på den tävlingen. Det blir en Augusta-boll. Vad tycker ni om den idén? Är det fridropp eller plikt? Plikt. Plikt. Ja, men man är van med sin egna boll liksom. Det är, ja. Mm. Ja, jag pliktar den. Rory sa så här, men alltså, fem, åtta dagar och så ändå kanske en av de största majorsen. Men det spelar ingen roll. Alltså att så lång tid tar det att komma in i det. Det är som hög höjd ungefär. Ja, jo, det är ju sant. Ja. Men, nej, du får plikta. Jag står på min plikt. Ja, plikt, yes. Henrik. Åh, svårt. Men nej, det är någon lite fridropp på det här ändå. Alltså, som en lokal regel, varför inte? Tävling, det är en tävling. Mm. Och det är klart att... Nej, jag tycker fridropp... De hade väl så förr i tiden... Att vara olika bollar, alltså bollsponsor på en bana, och så spelar alla på den bollen. Jag för mig att det varit så tidigare. Ingen aning om. Men... Så att jag, nej, men varför inte? Någonting måste man göra. Ja. Mm. Så fridropp, fridropp nu, Maria. Ja. Ligger öppet. Med tanke på att jag tycker så här, när man kommer till en ranch som alltid är så här konstiga bollar, då kan jag bli lite irriterad. Ja. Så jag pliktar nog det här faktiskt. Ja. Men är det just för Augusta, just ja, för förstår, The Masters? Mm. Ja, du tycker det ska vara samma över hela linan? Ja, jag tycker nog det. Det kan bli ett sluttande plan annars också. Att, ja, nu French Open är en gammal tävling, så ska vi göra den franska bollen. Rossignol. Ja. Möjligen. Mm. Sen är det mycket gamla banor som man inte kan spela för att de slår så långt. Kommer de fram till här i denna också. Jo. Ja, men ja. Mm. Det handlar inte bara om längden. Man såg ju nu i helgen att det är så här... De slår ju långt, men de har ju ändå problem. Liksom. Ja. Augusta är ju lite annorlunda, men ändå, jag tycker... Ja. Mm. Ja, och sen är det också så här, det är ju det här med diskussionen med par. Gör det något om de går 100 under? Då? Ja, det är ju samma. Det är ju tävling. Ja. Det är i alla fall samma banor för allihopa. Ja. Vad tycker du är roligast? Major-uppsättning eller liksom sådär när du får skjuta lite lågt? Oj. Nej, men det är nog... Ja, jag vet inte. Det är kul med låga scorer, absolut, när man spelar korta banor och mycket wedge-share och sådär. Men samtidigt så tycker jag det blir mer, ja, men lite mer en utmaning, både spelmässigt men också mentalt, att det kräver liksom styrka att acceptera bogeys eller att man slår. Jag vet när jag spelade British Open i år, så från att jag kanske har spelat college golf och haft, säg, 12-13 av mina inspel med järn 8 eller kortare, så står jag plötsligt med tre sådana och resten är liksom... Järn 6, 5, 4. Och så ska man upp med det mot en pinne. Den måste man vara där med och slå liksom mitt på grin och två putta paret. Ja. Och gå därifrån och vara glad. Liksom. Men jag tycker, jag gillar utmaningen som sagt. Så att, Jag tänker att det borde gynna ditt spel om det blir lite tuffare. Dina college-segrar som du tog, hur var de banorna i förhållande till andra banor under året? Finns college, det något mönster där? College-golf är väl ganska... Det är som i år. Det är birdiefest. Ja, men det är det allt, det tycker jag. Jag tycker man ska spela lite längre. För att men det ska ändå vara en förberedande nivå. Liksom. Ja. Att amatörer som senare då många vill bli proffs. De som inte är där för utbildningen. Då. Ja. Så att, jag hade ju gärna uppskattat om det varit
eller jag hade pushat på att de skulle ha lite längre banor om jag hade gjort någonting. Ja. Dels, ja. Det är, man har alltid, det är konstigt om inte banan har två nåbara par femmer och det är ja, mycket wedgear liksom och sådär. Mm. Så att, men det är kul också. Man får till någon, om det kommer minus fem, minus sex, minus sju så är det alltid roligt. Det är en boost i sig. Ja. Så att, man behöver nog lite av båda. Jag hade en bild av att college golfen ändå låg lite närmare symmetrin. Det känns som det är väldigt klara steg mellan, för LPGA blir ruffarna så mycket tjockare, ja, också. Så. Absolut. Nej, men jag trodde också den när jag åkte över. Man har ju spelat de här spanska och franska liksom, amatörtagarna. Ja. Där är det, jag tror nog de är närmare. Och sen backar man tillbaka lite med college, tror jag. Mm. Ja, okay. Och sen, jag tror tävlingen var ofta runt 5 och 4 meter. Mm. Och en vanlig uppsätt är väl kanske 5 8 6 000. Mm. Mm. Ut på toren, så att det är lite skillnad. Det är ju stor skillnad. Ja. Nej. Man lär sig att sätta upp järn 5 och järn 6. Ja, ja, det är det liksom man får göra. Det är det, hybrider som asiaterna. Ja, jag satt och jag har kollat, jag lovde inget, så jag har kollat på LPGA-toren från Australian, ja, Open hela helgen. Just det. Det är mycket hybrider. Ja, men, och de är så bra liksom. Ja, det är står de med en hybrid så vet man att om man började putsen innan för 3 meter, det är liksom, ja, oskrivna regler. Ja. Men Imbi Park vann ju Australian, ja, Open som du tittade på. Nu kan inte jag tennisen. Den är lite lik bucklan, är det inte det? Är det inte där de har en sån här också? Jo, jag tror det. Är det inte den Nelly Korda vann förra året? Jo, precis. När hon gjorde hoppet som pappan har gjort där och syran har väl också vunnit och brorsan är väl också tennis. Det, känns, det är olika sporter, men det känns som att bucklan har de lite. Ja. Eller så blandar ihop med någon annan tennisbuckla. Men den känns lite lik. Men Imbi Park vann och blåste en del sista rundan. Ja. Men tävlingen veckan innan, den här Vic Open, det är ju min favorittävling. Jättekul. Alltså, så otroligt kul att se. Ja, verkligen. Och just det är samma ställe och två tävlingar i sig liksom. Ja, precis. De spelar varannan boll va, sista dagen. Ja, tjejerna och killarna varannan boll. Ja. Varannan boll, det är jättekul. Så bra. Ja. Kommer du hem och spela här? Mixed? Nej. Nej. Hur ser Symmetra-schemat ut då? Det är tävling den veckan. Mm, okay. Och då, jag vet, jag spelade då Skafta Open i år. Ja. Och kom hem från USA 2,5 dagar innan. Mm. Och jag är inte bra med ett lag. Nej, okay. Så jag försov mig faktiskt sista dagen på Skafta Open. Ja. Hade kom till ranchen och hade liksom vakna på med kläderna, in i min caddy, kan du gå ner till liksom restaurangen och fixa en macka, jag har sovit mig. Ja. Kom till ranchen, hade väl typ 22 minuter tror jag. Slog några bollar och går ut. Så att jag var inte så sugen på det, så hade jag åkt hem så hade jag velat liksom göra det på riktigt. Ja. Och ja, det är klart. Då missade jag 2 tävlingar och det känns inte så här värt att, om man skulle missa ett LPGA-kort med $50 och så har man skippat 2 tävlingar. Ja, hade bara det förstår jag. Jag vill ge det 100% där ute. Det kommer fler chanser. Ja, men precis. Du är bra på att ta tuffa beslut. Det var ju, hur mycket frågor fick du om det här med Anva och ANA Inspiration för? Du måste ha fått massor med frågor. Ja, ja, det var både, det var ju ganska blandat med vad folk tyckte. Mm. Men jag stod ganska klart för mitt beslut och nöjd även efteråt med det. Ja. Men jag hade ju ångest. Det är liksom, om man väljer 2 saker man vill göra på ett år så är det ju de 2 liksom, ja, som golfare. Så att, men det är ju av en bra anledning. Liksom. Ja. Så att, men ja, folk har ju tyckt olika i alla fall. Runt. Ja. Men så länge jag känner mig nöjd med det jag gjorde så är det alltid bra. Jag har lite känningar på Condoleezza Rice så att du kan få, hon kan ta med dig ut någon gång. Så du kommer att spela Augusta i varje fall. Det kommer bli jättebra. Vi ska ta, ingen torsvep egentligen, för att Imbi Park vann ju då Australian Open som sagt. Och sen så, Europatouren har ingen tävling nu för en väg i Mexiko. Så att vi ska titta tillbaks på lite svenska troféer sen vi sände tid på till sist. Och det ser ut så här då. Anton Karlsson vann på Challenge-touren. Och sen Madeleine Sagström vann på Gainsbridge LPGA i Florida. Satte pers bland annat på den tävlingen, 62 år. Mm. Vad tycker du om Maddes spel, Frida? Man kan sitta bakom henne på ranchen och kolla och må bra. Ja. Och svinga väldigt fint. Väldigt bra tryck och ja, genom impact. Det är liksom, det händer inte så mycket. Det känns lugnt och skönt att sitta där. Jag vet, vi var på läger om det är 2017. Tror jag. Varpå jag, du vet, jag har inte träffat Madde så mycket, hon är väl, vad är hon, 5-6 år äldre. Mm. Så du var så här, hej, du kan jag få ta en swingfilm bara, så jag har i min telefon. Så jag har en swing sparad då i telefonen. Ja. För att, jag vet, vi jobbar på några liknande saker liksom, och så tyckte jag att hon gjorde det väldigt bra. Så ja. Att,
tog någon film där och haft med sen dess. Och superhärlig tjej och så kul att hon har, ja, men hela egentligen nu våren. Ja. De första, vad är det, 3-4 tävlingar hon har haft känning på nu liksom. Ja. Eller 2 efter nu vinsten. Så att, ja, det är så kul att hon får spricka igenom och... Hon var ju riktigt bra på symmetrarna och spelade där liksom. Det är en sån säsong du ska ha. Ja, jag tänkte precis säga det är den du ska sikta på, den här 100, vad hon nu satte för rekord. Ja. $115,000. Ja. Mm. Ja, verkligen. Nej, men en bra inspirations golfare. Ja. Ja, fantastiskt. Och sen så, som sagt, ledarboll väl en av tävlingarna. Och med och högg lite grann. Jag satt upp och hon gjorde 2 tidiga birdies sista rundan där och låg bara 3 slag efter. Och sen så gjorde 2 birdies, sen kom det massa bogeys. Det var lite synd. Ja. Jag hade väldigt, lite förhoppningar. Men, ja. Det kändes som att hon gick för det lite grann. Ja. Ja. Lärdomar. Ja, herregud. Men ja. Var uppe där och ha chans på söndag i 3 tävlingar i rad. Ja. Ja. Kom igen. Ja, det är lätt också. Alltså, hon har gjort det så starkt efter första. Jag tänker efter ens första torvinst och man ska ut igen. Det är så, alltså, så mycket annan press och man har fått media på sig. Och den veckan hemma, det är så mycket hon har gjort. Liksom. Mm. Dels ta några dagar innan man börjar sova antagligen på nätterna för att förstå. Mm. Och sen liksom fortsätta bara pressera. Det är... Ja, men det är lovande för något bra. Det blir en annan grej. Det är som du säger, hon kommer till Australien och hon hade ju latteprovning, såg jag. Det var så här, nu ska du få prova den här kända australiensiska kaffebaren. Ska du få prova de här olika 5 kaffe? Mm. Vilken är godast? Ja. Och så ska hon sitta där och vara lite operahuset i bakgrunden. Jag vet inte om det var Sydney. Det blir ju andra ögon på henne såklart. Ja. Jag spelade faktiskt något nationellt seriespel mot henne, eller lag SM på Enköping för jättemånga år sedan. Ja. Jag kommer ihåg att jag såg henne, sen kommer ihåg att jag slog in min egen boll i en. Det var de 2 minnena jag har från Enköping. Nej, men hon är ju, det är som, ja, det är så här terapi att titta på henne. Det är väldigt ja, men jättefin. En av mina favoritsvingar överhuvudtaget. Nu kom ju Fridas upp här som bara seglade upp. Ja, visst. Men en av mina absoluta favoritsvingar. Och sen så nu så, hon har ju börjat hålla så mycket puttar tydligen. Ja, det såg man ju när vinsten då satt jag upp och kollade. Det är liksom, ja, men riktigt bra. Ja. Och de som inte går i är så otroligt nära liksom. Ja. Så att, Hon är bra på bollstart, säger hon. Så att, det blir nog OS. Ja, vem spelar OS, tror ni? Madde och vem är? Får vi se. Jag tycker det hade varit coolt med... Dels då Marcus hade ju varit roligt. Ja, och han och Linnea Ström spelar ju ungdoms-OS tillsammans. Just det. Det hade ju varit häftigt om de kunde göra båda debuterna tillsammans, tycker jag. Det låter väl oerhört troligt också. Det får vi se om Anna börjar få lite puttar så kanske det händer någonting. Ja, men det är mycket viktiga tävlingar på spel för dem. Ja. Vem tror hon? Det är 2, om vi inte får upp en massa topp 10 i världen plötsligt igen. Så vilka OS-svenskar blir det, här och damer? Kan vi tippa på lite? Ja, men Henrik kommer nog spela. Och sen är det väl Alex och Marcus där just nu. Men det kan ju hända grejer. Är någon som går och vinner 2 tävlingar så är man ju där uppe förbi. Ja. Det är ju lite spännande. Det är inte så att vi har 2 där uppe längre. Nej. Eller var förra året förra gången var det jättejämnt mellan David Lingmert och Norén. Ja. Det skilde bara någon så här någon plats. Ja. Det får se. Hur är den här Agnes från Fiskebäck Kiel, såg jag förresten sitta på ett hotellrum i Mexiko. Hur är formen för Marcus här inför? Ja, men han har ju varit i Spanien. Han fick en liten tråkig start på året med hela familjen också på influensa. Så han fick ju stryka sig. Första gången han stryker sig från tävling. Mm. Så det var lite surt. Men man får ju tänka på hälsa och kroppen också. Ja. Han hade försökt värma upp på torsdagen och likblek i ansiktet. Liksom, och då känns det, och det fanns reserv på plats. Liksom, så att mer för när får ge honom chansen. Mm. Men sen har han haft okej veckor. Var i Spanien nu några dagar med pappa och tränat hjärnet inför detta och flög till Mexiko i förrgår, så att det är bara hoppas på det bästa. Jag kommer ju över nu imorgon då, så jag hoppas jetlagen hinner passera för mig perfekt och så kan jag vara uppe och kolla. Perfekt. Ja. Upp och kolla, hur stor skillnad är det? Ja, men för mig blir det ju, om man är dålig, jag somnar ju vid typ 4-5 på eftermiddagen. Du kan verkligen inte hantera det. Jag trodde det här med jetlag var en åldersfråga. Alltså, tänkte jag, det borde du... Nej. Men det är lite ärftlighet och sånt där. Ja, jag vet inte. Det finns ju knep, sägs det, med
mat och ljus och sådär. Men ja. Ja, en timme per dag brukar det ta mig ungefär innan jag kommer till den. Ja, det är ganska länge. Det tar, ja. Precis. Men samtidigt är det skönt åt det hållet. Man kan gå upp på morgonen så är man fräsch och köra fys på morgonen. Och så har man somna tidigt kan vara skönt med. Ja. Jag tänkte på det att när jag var över i Kalifornien nu här innan jul så... Vi var ju uppe på gymmet jättetidigt en gång ska jag säga. Så det är inte så att jag är en sån som går på gymmet på morgon. Men jag tänkte jag gör det en gång för jag måste göra någonting. Och det var en massa amerikaner där på gymmet som ju... Aha. De verkar gå upp klockan fem och köra. Det tyckte jag var väldigt... Ja, det är något Kalifornien tror jag. Ja. So Cal lifestyle. Det är Kalifornien. Vad är favoritbanan du har spelat? PGA National i West Palm Beach tycker jag är riktigt... Ja, den är härlig. Ja, och där pratar vi tuffa banor. Och Bear Trap där, ja men det är en bra finish liksom. Och är man där när det är lite varmt och gött och sol också så är det inte helt fel. Så den är, Ja, så pratar om Florida State Golf. Var du någon favorit, Maria? Ja, Sverige eller både och kan vi ta. Ja, men jag har faktiskt hängt ganska mycket i Spanien. Jag spelar San Rock jättemycket, jag gillar den där nere. Det är fint. Jag tycker dock att varje gång jag åker till Spanien så regnar det. Jag var där en månad när jag fyllde 40 och bara skulle golfa, men det var typ 11 grader och regn. Ja. Så det är liksom flismössa och hela kitten. Men det gillar jag. Sen har jag... Ja, jag vet inte. Jag gillar Ljunghusen. Flommen gillar jag också. Jag tycker den är jättefin. Skårar bra där. Ja. Mm. Trevliga banor. Mm. Mm. Sen så slår jag lite slag för Norrlands banor också. Ja, jag fick ju uppleva det. Och det, jag tänkte på det när du sa dåliga rangebollar. Det är det enda som inte... men jäklar, de kan sköta golfbanor norröver. Mm. Alltså. Mycket som är pärlor som man inte tänker på riktigt. Precis. Fina vyer. Ja. Vi spelade i Örnsköldsvik någon gång på Veckefjärden. Skandia Cup-finalen. Det är liksom ute över sjön och bara... Ja, det är fint. Ja, det är jättefint. Fantastiskt. Vad härligt att ha er här. Du har säkert sagt någon gång vilka dina favoritbanor är, Henrik. Så jag struntar i dig. Nej, skit i det. Nej, men Royal St. George's tycker jag. Ja, där The Open går i år. Orättvist. Det är nog den bästa jag har spelat. Har du det har spelat? Spelar Vagliano Trophy, den kontinenten mot Brittiska öarna då i juni i förra året. Mm. Ja, för jag tänker du har varit med på många av de här lagmatcherna. Då får man ju många av de här. Ja, det är många bra banor. Ja. Vi var ju i Qatar var vi på den och spelade på ETN också en gång. Det är någon där gick två år tidigare. Så det har varit några bra banor. Var det den Jocke Lagergren var uppe och högg i? Var det Qatar Mast? Är det den banan kanske? Det här är alldeles för svåra frågor. Ja, jag känner mig dåligt nu. Ja. Men, och flyget går imorgon? Yes, 06.30. Och lycka till. Är det någon professionell som har varit här utan att vinna efter? Nej, jag tror inte det. Utan, så att det, är bara, det kommer gå jättebra för dig. Ja, det kommer det. Jättekul. Den svingen, eller hur? Nej, men gud. Hur bra som helst. Maria, vad kul att ha dig här. Ja, jättekul att vara här. Och nu fick du brottas med Frida första gången du var med. Så du är välkommen tillbaka. Ja, vad kul. Och Henrik, är också välkommen tillbaka. Tack. Du ska upp på tavlan här. Ja, det är garanterat att jag måste komma tillbaka. Ja, precis. Ja, exakt. Vad därför jag spelade in. Bara få in er. Så ni är tvingna. Stort lycka till. Stort tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Och stort tack för att ni tittar på premiäravsnittet. Nu kör vi varje måndag. Ha det så bra. Hej, hej. Hej då. Programmet presenteras av BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020.